Blandade övningar. Uppgift nummer ett där nu då. Har vi sannolikheten att du får en vinst då du köper en trisslott är 0,23. Så sannolikheten att det vinst är 0,23. Eller 23%. Hur stor är sannolikheten att du får en nytt lott? Alltså, du får inte vinna. Ej vinst eller nytt. Så har du en minus 0,23 eller 0,77 eller 77%.